Molin. Tjena. Hej. Hej, Tobias. Jan Molin. Hej. Jan Molin. Hej, Patrik. Hej, Jan Molin. Hej. Hej, Jan Molin. Hej, Kristina. Hej, Jan Molin. Hej, Sten Villander. Hej. Hej. Tjena igen. Ja. Det var länge sedan, verkligen. Ja, verkligen. Måste vara 8-9 år sedan. Ja. När jag var på Atlas Copco. Ja, just det. Det stämmer. Var det mer hår på den tiden? Jo. Ja, herregud. Tiden går. Ja, verkligen. Dina pojkar måste väl vara... Nej, de är väl inte så här någonting. Ska jag... Hej, tjena. Tja. Hej. Jaha. Alla har inte kommit, men vi sätter väl oss i alla fall. Varsågod. Hej, det är sant. Ursäkta att jag är sen. Hej. Hej. Lars Melander, Sten. Produktionschef. Hej, Lars. Hej. Melander. Hej, Jan Molin. Hej. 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 Anders Lundell, ekonomichef. Ni får skaka hand senare. Ja, mina vänner. Vi är samlade här idag för att dryfta ett problem som vi i för sig delar med många andra företag. Både här hemma och ute i världen. Vilket inte gör saken bättre. Kort sagt, företaget går bra. Vinsten är hygglig. Men aktierna har för lågt värde. Det menar många av våra ägare och det menar också styrelsen. Men så har vi bjudit hit er, som förutom företagsledningen är här idag. Jan Molin, som jag känner sedan gammalt. Jag har noggrant tillsammans med Sven och de övriga i ledningen gått igenom din offert och dina förslag. Det ser bra ut, tycker jag. Tack, Göran. Det var roligt att höra. Tobias Ek, Sten Velander och Jan-Olof Abrahamsson har också inkommit med tänkvärda förslag om förbättringar. För att gå rakt på sak så förhåller det sig så att styrelsen och det allvarligaste har uttryckt sitt missnöje med nuvarande situation. Jag kan inte lyfta armen. Jag kan inte lyfta armen. Jag kan. Göran. Anders. Göran, hur är det med dig? Det ser allvarligt ut. Ni måste ringa efter en ambulans. Ja, det måste vi göra. Ring efter en ambulans.